day to talk of this and that. Not today, when the world is like a welcome mat. Worry is behind us, won't be far away. Why should we be solemn on such a sunny day? Dear friend, just relax, let's enjoy ourselves and be the best of friends. Take my word, this is what the doctor recommends. See the way the ocean merges with the sky. Let's be like that, you and I. Dear friend, let's be. Sensual, wicked, and shame, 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 shame. She was utterly virtuous, virginal, sheltered, and shame, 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 shame. He had to have this proper young maid, so his plans were properly laid. This malicious old, vicious old, lecherous, treacherous shame, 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 shame. He fed, he fed her lobster, her lobster, and sparkling wine, and sparkling wine. Crafty old swine. That crafty old swine. Her head began to swim. Her head began to swim. Which was no surprise to him. Which was no surprise to him. And then. And then. And then. And then. He gratified his whim. Since that lecherous bounder got rounder and led her astray. She's the picture of happiness, laughing and singing all day. People listen when she speaks now. No one like her since the days of Salome. From a simple beginning, just see how her singing has paid. She's the picture of happiness now that she's mastered a trade. Shame, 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 shame. So let's take the tempo up and get really New York. One, two, three, four. Hello, New York is waiting. Good enough for me. You got it. Good enough for me. Good enough for me. Hello, New York is waiting. Good enough for me. Keep your hands off. Hello, New York. Don't want to hurt your spouse. Okay, guys. Ask for Charlene. Gertie knows it around. All right, girls. Writing everything up. Closing everything down. Don't want no roly-poly. Holy-poly. Purifying the time. Oh, that's much better.
is so sweet in the springtime, when blossoms are fragrant in May. Oh, years that are coming can bring time to make me forget here this day. I love you in life's gray December, the same as I thank you.
sorry, I've got to collect my shirts. Time to find out what to wear. First he tells us black, then you don't know what to wear? No. Listen to this. Wear your white, my love, tonight. Wear that gallant frock you wore when I met you long ago. Satin, silk, I hardly know. But I met you long ago and I loved you. Still I love you, still I love you. Wear your white, my love, tonight. Wear your white, my love, tonight. Out of fashion, I'll not know. Old and faded, I'll not see. It's the fashion still for me. Thus I saw you at the door, and I loved you. Dora, the daughter of Sir Titus Weems, is mad about the circus Drivelli, and particularly about Dick Capel, whom she believes to be Rudolph the Cannon King. Actually, Dick only deputized for the famous Rudolph on one occasion and dare not disillusion Dora. He is, in fact, a wealthy gent. Even Sir Titus himself is obsessed with the sawdust ring and frequently pops behind the scenes. One night, his wife nearly catches Sir Titus squeezing one of the chorus girls, but he hides in the cannon just in time and is promptly fired into the air. But nothing daunted, the game old chap swiftly dons the exotic get-up of La Favorita, the beautiful bareback rider, and escapes. Sir Titus gets himself arrested a bit later on, together with Biggs the bartender, who's just had a fight with Toothpick Pasha, the terrible Turk, and Dick himself. Luckily, they're all released in time for the circus ball, where there's an awful lot of explaining to do. For operetta buffs, Ellaline Terrace played Dora and made an enormous hit with one number, Just a Little Bit of String, which, incidentally, I sang on television about 6 years ago in an original Ellaline Terrace dress. They don't want to know that. Thought you might. I woke today and right away heard music. Heard my heart and I sing we belong to you. And suddenly the world for me began. To glow, blue or blue above, green or green below. Each passerby who caught my eye was smiling. Ordinary things seem fresh and new. From now each passerby.
Victor Herbert was born in 1859 and died in 1924. He was Irish. He started as a cellist, became a conductor, and went on to be a composer, and is now recognized as the father of American operetta. Our closing instrumental features three great tunes: Kiss in the Dark, Indian Summer, and Kiss Me Again. Le
Nu ska vi avsluta den här kvällen med årets största golftävling, British Open. Alla ni som har väntat, här är nu Göran Zachrisson med en resumé från tävlingen. Tredje hålet, det sista ronden, och det är Anders Forsbrand på utslaget 195 meter långt och greenen i två avsatser. Vinden in från höger. Bra slag. Det var otur. Bollen studsade precis in på den övre avsatsen och rullade långt över. Och den här putten är för tre på hålet. Jag missar. Vilket det var han skulle ha egentligen, par tre. Men Forsbrand är bara några slag efter täten. Och nu har han den här att koncentrera sig inför. Han har spelat sin hittills bästa golf. Och eftersom det är sista dagen av de fyra så är det viktigt att han inte tappar. Är bra. Fyra i. Och Forsbrand slutar bland de åtta bästa, vilket är en stor framgång. Och här är ställningen när halva sista ronden är spelad. Amerikanen Tom Kite. Han leder med två slag för bland annat Christy O'Connor här på nionde green med en putt som kan knappa in ett slag på Kite. Och Connor som började den här tävlingen med att slå banrekord med 64 slag. Bollen gick av från höger till vänster. En millimeter. Och här är Tom Kite som leder. Han är på tionde hålet. Andra slaget upp till green som ligger på en kulle utsatt för vind. Det är för mycket till vänster. Vinden blåser från höger till vänster. Och han studsar av ner. Inget bra läge. Och här Bernhard Langer, västtysken. Han är på sjunde hålet. Han ligger lika med O'Connor. Två efter ledningen. Och den här för att ta in ett slag. Den hade inte en chans. Men Langer är bara två slag efter ledningen. Och han spelar tillsammans med David Graham. Australiensare. Och den här korta. För att bara bli ett slag efter Tom Kite. Mycket noggrann spelare. Graham, ett slag efter Kite. Och vi går till tionde hålet. Och här ligger Kites boll. Han ska över de här sandbunkarna, de här två hålen framför honom. Och sen över kanten. Och sen in på green. Och det är väldigt lätt att man slår för långt. Man vill ju helst slå bollen precis över kanten så att den rullar fram. Det är motvind. Det är en fördel. Det gör att han kan slå lite hårdare. Han ser ju ingenting av flaggan där han står. Så han ska sikta lite till vänster.
över den vänstra sandbunken. Räcker det? Nej. Precis över kanten, kanske en decimeter för kort, och han rullar ner i sand. Ja, det kostar. Nu har han en tvärkant att spela över. Och sen fram till flaggan. Och som han ligger så är det svårt att få stopp på bollen. Och sanden är mjuk. Vilket gör att det också är svårt att slå ett slag som gör att bollen stannar. Men det är en fördel att det är motvind. Han har slagit tre slag under fjärde slaget. Det här är alltså ett hål som är 360 meter långt och ska spelas på fyra slag egentligen. Nu gäller det bara att andas lugnt och glömma att man har missat.